to exist. Lalalala. Hej mina kära vänner. Ja men gud. Förut när jag satt ute och pratade med min mamma. Ut i det vackra vädret, vackra vårsolen. Satt jag där och så kom det några ungar i den ungefär typ så här 11, mellan 11 och 13 års åldern kom det några. Så jag kan tänka mig att de var runt 11 i alla fall. 10, 11, 12, 13, någonstans där var de. Så cyklar de förbi så här och så sa de så här: alltså hörru, hörru Martin, visste du att boobs betyder muskler? Ja. Alltså gud, har du sett Arnold Schwarzenegger eller? Jag skulle så vilja ha hans boobs. Ja, det kan bli lite fel i framtiden om du fortsätter tro att boobs är muskler, lilla vän. Idag har jag bett er på... Instagram heter det. Jag tänkte att ja, men vi kör väl en frågestund då. Det var ju ett tag sedan ändå. Och ni där ute har varit så duktiga och faktiskt ställt mig frågor så på bara några minuter. Och det behövdes för att jag kom på det här på bussen och hoppades på att jag skulle ha frågor nog tills jag kom hem. Vilket jag hade, så thank you. Let's get it started. Let's get it started in here. Jag måste bara säga en vits till er innan vi fortsätter. Vad kallas en svart pilot? Erkänn nu att du satt ett tag och tänkte på det där. Varför skulle det vara någonting annat än en vanlig pilot? Fucking racist! Nah, I got you man! Om du skulle göra en grönsakssallad till Eriks föräldrar och du skulle skära en gurka. När du skär gurkan ser du att något orange lika sprutande ur... Ut ur gurkan. Skulle du lukta på det, slänga gurkan eller bara fortsätta skära? Random shit is random känner jag här. Jag äter typ inte grönsaker. Det händer typ en gång i halvåret att jag det händer en gång typ i halvåret att jag skär i en gurka så att men jag har ju lärt mig att gurkor ska vara gröna va. Så om de är orangea så skulle jag förmodligen antingen anta att det är en jävligt lång apelsin eller att det helt enkelt är något jävla fel på den. Hur gammal var du när du fick din första mens? Alltså ursäkta men får jag fråga, varför vill ni veta sånt här? Jo men du förstår att det Bentis hon blödde ur muttan när hon var 12. Intressesmurfarna antecknar. Varför är sånt intressant? Jag har aldrig tyckt att mens var speciellt intressant. Mens är bara i vägen för livet. Men okej då, jag kan väl säga som så att jag fick min mens när jag var 12 år. Jag var den första i min klass som fick det. Och mensen spred sig till mitt hår som ni kan se nu. Jätteroligt Bente, skitkul. Hur gamla är dina kära bröder? Kära, kära bröder. Vad ska man göra när de äter möbler? Varför var inte jag med livsstålen istället för honom? Seriöst. Jag och min kompis kom på den här versionen och vi skrattade så in i helvete. Och det, alltså det är inte ens kul egentligen, men that's my humor. Ja ni, som ni alla vet så har jag så här många bröder. Alltså 6 stycken bröder. Den äldsta är 16, fyller 17 i år. Sen kommer 2 stycken som är 13. En som är 8. Är han 8? Ja, han är en som är 8. Och en som är 7. Och den sista är 1. Ja! Ja, jag har bara yngre småbröder. Ja men alltså Bente, oh herregud, jag feel for you alltså, herregud. Hur orkar du med? Jag orkar inte ens knappt med min jobbiga lilla syrra som lyssnar på Justin Bieber dagarna igen då. Alltså herregud. Alltså jag orkar inte med min lillebror, han håller på att tjata på mig hela tiden. Och typ tar mina BH-hår och sminkar sig med mitt smink på helt fel sätt. Alltså herregud, jag blir så trött. Jaha. Om jag ska vara helt ärlig, jag älskar varenda en av mina lillebröder. Och de har aldrig varit sådär syskonjobbiga. Jag har aldrig haft jobbiga småbröder. Bröder. De har aldrig varit så typiska liksom som liksom jag hade de varit så hade jag typ strypt dem med naglarna igenom hud och ben. Men eftersom att vi inte växte upp på det sättet att man ska vara liksom du är en bajskorv, har det aldrig blivit så att vi har varit osams. Så nej, det är inte synd om mig. Jag har världens bästa småbröder, så how about nu fortsätter vi. Topp 3 bästa Disney-filmer. Nummer 3 är definitivt Tjänstens nya stil. För det är typ den absolut komiska filmen ever. Alltså det är den komiska Disney-filmen jag har sett. Så det är en av mina favoriter. Nummer 2 är Lejonkungen då. För den såg jag stup i kvarten när jag var liten. Så that's in my heart. Från den stunden vi kom hit till jorden.
Ja, min absoluta favoritfilm är ju definitivt inte Lilla Sjöjungfrun. Definitivt inte Lilla Sjöjungfrun. Absolut inte obsessed med Lilla Sjöjungfrun. Lilla Sjöjungfrun kommer alltid vara in my heart. Och ja, det är anledningen till varför jag tycker att rött hår är snyggt idag. Lilla Sjöjungfrun slår alla andra prinsessor på brösten. För hon är så jävla mycket, så mycket bättre är och snyggare är hon. Ja men oj, vad distraherad det blev nu då. Spegel fan, kan du stå där och distrahera mig? Har du några husdjur och vad heter dina husdjur? Mitt husdjur heter Figge och han är en... Figge! Men Figge! Vad med nu? Figge! Vad fan! Fy på er Figge! Ja, hej, jag är jätte... Sluta nu Figge! Gå och lägg dig Figge! Duktig. Ja, mitt hus är en snopp och han heter Figge. Kan du berätta om din första sex? Din första sex? För Sverige, jag talar mycket bra. Okej, nu ska vi inte vara såna, Benten. Ja. Min första sex. Mitt första sex var... Jag var 15. Jag hade fyllt 15 ganska exakt, liksom. Jag fyller den 5:e och den 8:e hade jag sex för första gången. Jag var tillsammans med en kille i Danmark, tror jag eller ej. Han var 4 år äldre än mig. Say what? Wow! Pedovarning! Eller som Bea skulle säga. Vänta, va? I love you girl. Och ja, helt enkelt, vi hade sex i hans säng där. Ja, grattis, nu vet du det. Ska du skriva in det i din bucket list att få reda på vad The Bentish gjorde när hon hade sex första gången och vände man här? Planerat sex eller oplanerat? Alltså, va? Ja du, skulle jag välja våldtäkt eller skulle jag välja planerat sex? I'm not really sure. Vad är det bästa med ditt jobb? Mitt var då för någonting? Jag kan ju inte gärna berätta om någonting som jag inte har! Här var det någon som var superglad över... Oh my god, jag såg Justin Bieber idag. Jag är glad! Jaha, du träffade Justin Bieber! Hur var han då? Vänta, säg ingenting, låt mig gissa. Han var bakom ratten alldeles derak. Han spottade det i ansiktet. Han kissade i en hink. Han skrev i en kompisbok att du kommer vara en Belieber forever eller så dör du i en AIDS-brand. Och kunde det möjligtvis vara så att du stötte på honom på AMF pensionsbolag? Jag vet, mina kära små vänner. Alltså majoriteten av er är Belieber-fans. Men grejen är så här. Jag har ingenting emot hans musik. Han är hur duktig som helst på att sjunga, men han gör sin artistversion, han gör sin artist, sin sig själv till så jävla mycket åtlöje så det finns inte på min telefon ens. Han skämmer ut sig så jävla mycket hela tiden. Han är, förlåt, men han är verkligen inte en bra förebild. Och du menar att du skulle vara då, Elbente? Du har ju för fan flygande snoppar i bild. Såklart, men jag har inte, jag... Har inte sagt åt er att ni ska titta på mig utan det är ert eget val. Och jag har sagt själv att jag är ingen bra förebild så att jag säger ingenting annat. Man är ingen schysst förebild om man spottar på sina fans på sin balkong. Man går i pension för att nu har jag tillräckligt mycket pengar så nu skiter jag i er. Man kör fan inte bil när man är derak. Vilken jävla bild tror du att det ger ungdomarna? Ärligt talat. Och sen så liksom kissa i en burk på en restaurang och säga ni borde vara glada för att jag pissar här. Det är liksom Justin Bieber piss och det vet ni att det är gjort av guld. Han gör sig själv till åtlöje och jag tycker det här är så himla synd för han kan egentligen. Så snälla ni där ute, don't hate me. Men Justin Bieber beter sig som ett svin när han egentligen inte behöver göra det. I alla fall det var det jag hade att säga med det, mina kära som är nu till batteriet slut väldigt snart så vi ses snart igen. Ställ mer frågor på Ask, skicka mig i kameraposten inlägg och följ mig på Instagram. Ha det så bra mina kära som är nu till batteriet slut väldigt snart. Då vi ses, adjö, farväl, godnatt och gott min vän. Yes! Jag kunde fortsätta igen på låten. Oh my god, jag har typ aldrig kunnat det. Oh shit, bye bye.